I'm only gonna upload this video. It's because it's gonna be in Swedish. But after this video, I will upload Black Ops. Yeah, I promise. Black Ops. After the video, that's gonna be this. Så, jag bara gjorde lite engelska intro. Så nu ska jag spela en annan låt här som jag gillar med Rebellbandet. Nu ska vi se om jag kan låten också. Kan jag inte hela låten, då fastnar jag lite. Men jag fortsätter spela, hoppas jag. Hur går den då? Fuck it up, man. Det där var Ryan Gore mellan patar och lår. Yeah.